Och här i kanal 1 ska vi nu få nyheter från Aktuellt. Dämpad och ångerfull Gorbatjov inför högsta sovjet lovar självständighet åt de republiker som vill. Ett besked som förstås väckte glädje och förväntan på balternas måndagsmöte. På epoken Erik Penser är slut. Nordbanken tar över Nobelkoncernen. Och kväll, vi börjar i Moskva. Ja, för första gången sedan kuppförsöket så talade tidigare idag Mikhail Gorbatjov inför högsta sovjet som kallats till en extra session. Och det var en ångerfull sovjetledare som framträdde inför det sovjetiska parlamentet. Högsta sovjets session inleddes med att Ivan Lapjev, tidigare talman i den ena kammaren, fick ta över ordförandeposten för hela parlamentet sedan Anatolij Lukjanov, utpekad som medansvarig i statskuppen, hade avgått. Lapjev började med att hedra de som gav sitt liv i försvaret av det ryska parlamentet. Они погибли из-за нас. Почтим их светлую память. Högsta sovjet beslöt sedan att inkalla folkkongressen, Sovjetunionens högsta lagstiftande organ, till den 2 september. Och därefter kom en mängd talare som bland annat krävde att parlamentet ska erkänna Baltikums frihet och att gamla perestrojka-namn nu ska få en ny chans. Jag предлагаю на этой сессии обсудить кандидатуру вице-президента этой страны в связи с тем, что это будет решаться уже в ближайшие дни. И хочу от имени большой группы депутатов предложить на этот пост Александра Николаевича Яковлева. Второе предложение. В связи с тем, что министр иностранных дел Александр Александрович Бессмертных освобожден от занимаемой должности, и в связи с тем, что внешнеэкономическая политика сегодня является важнейшей во всем нашем деле, я предлагаю уже на этой сессии утвердить министром иностранных дел Эдуарда Амвросевича Шеварднадзе. Думаю, что этого ждут сегодня люди, этого ждут сегодня, ждет вся страна, этого ждет мир. Я обращаюсь к вам, Михаил Сергеевич, и очень прошу эти предложения поддержать. När president Gorbatjov själv fick ordet sen var det en ödmjuk och skakad ledare som framträdde. Kuppen kom inte som en blixt från en klar himmel. Högerkrafterna hade hörts av tidigare, men jag tvekade med att ta itu med dem, sa Gorbatjov. Том, что не сработал механизм Верховного совета, в том, что позорно беспомощным и трусливым оказались перед лицом заговора многие члены кабинета министров, в том, что во главе трех организаций, располагающих вооруженными силами, находились люди, способные пойти на государственный переворот, я как президент несу свою большую или большую, точнее сказать, долю ответственности. Я это говорю тому, что мною за эти дни переосмыслено, передумано многое. Я сделал выводы из всей этой трагедии, которая с нами произошла. Говорят, что я приехал в другую страну. Я с этим согласен. Могу к этому добавить, в другую страну из Крыма вернулся человек, который смотрит на все, и на прошлое, и на сегодняшний день, и на перспективу уже другими глазами. Во всяком случае, никаких колебаний в ожидании проведения реформ я не допущу до тех пор, пока я буду президентом. И компромиссов с теми, с кем невозможно и непозволительно искать соглашение, отныне не будет. Gorbatjov föreslog också att nyval ska hållas till alla unionsorgan, inklusive högsta sovjet och presidentposten. Han vill att det nya unionsavtalet ska undertecknas så snart som möjligt, men för första gången visade han en uppmjukad attityd till de republiker som vill utträda. Им должно быть предоставлено право самостоятельного выбора. После подписания договора необходимо сразу уже начать деловые переговоры с теми, кто хочет уйти из Союза. А подготовительную работу можно вести сейчас.
Inte bara landet är ett annat efter kuppen, säger Gorbatjov idag. Också jag själv är en annan. Frågan är om det räcker. Om sovjetmedborgarna vill ha honom kvar när de får en möjlighet att för första gången i fria och direkta val välja både nytt parlament och ny president. Gorbatjov slåss nu för sitt politiska liv, slåss för att kunna fortsätta att spela en minskad men ändå viss roll i fortsättningen. Just nu tycks inte segrarna över kuppmakarna vara intresserade av att det blir fler avgångar och fler tomma toppposter. Ovissheten om landets framtid är ju tillräcklig ändå. Men sen, visserligen ger Gorbatjov idag grönt ljus till baltisk självständighet och det är en helomvändning. Och han lovar att aldrig mer kompromissa med reformfiender eller att stå hindrande i vägen för fri företagsamhet och marknadsekonomi. Men är det någon som längre bryr sig om vad den sovjetiske presidenten lovar? Utvecklingen tycks obönhörligt gå vidare ändå. Gorbatjov är idag helt i händerna på Rysslands nya ledare. Vill de ha honom kvar en tid till för att inte öka kaoset i och kring Sovjetunionen, då blir det så. Men när en ny Sovjetunion ska byggas upp, då finns det förmodligen ingen plats för honom. Tack så mycket. Ja, och nu så vill även Sovjetrepubliken Uzbekistan lämna den sovjetiska unionen. Där fick parlamentet idag uppdraget att så fort som möjligt utverka ett lagförslag om självständighet. Det här rapporterar nyhetsbyrån TASS. Uzbekistan är den första av Centralasiens sovjetrepubliker som vill lämna unionen. Aktuellt kan idag visa den videofilm som Mikhail Gorbatjov i hemlighet spelade in när han hölls fången på Krim. En film som Gorbatjov tänkte försöka smuggla ut till omvärlden. Tillkomsten av det här videobandet är en historia som skulle kunna vara hämtad ur en agentroman från det kalla krigets häftigaste dagar. Det handlar om natten i Dachan, Gorbatjovs sommarstuga på Krim, och om hur den i husarrest satte sovjetpresidenten lyckades lura sina vakter. På söndag eftermiddag upptäckte Gorbatjov och hans familj att telefonen inte fungerade och att det inte fanns något program på tv-apparaten. Samtidigt kom delegationen från Moskva och talade om att han var ställd åt sidan, formellt på grund av sjukdom. Sen sattes familjen under bevakning. Framåt kvällen så talade Gorbatjov om för sina vakter att han och familjen tänkte gå och lägga sig och gick iväg till en annan del av huset. Men istället så monterade han och hans svärson upp en amatörvideokamera och spelade fyra gånger in ett meddelande till unionens lagstiftare och till det sovjetiska folket. Все, кто здесь со мной, также находится по сути дела под арестом. Таким образом, на основе обмана совершено государственное преступление. Budskapet bandades fyra gånger och sen så öppnade man kassetten och klippte isär de fyra olika delarna. Gorbatjov själv behöll en del, en fick familjens läkare, en fick hans personliga sekreterare och den fjärde hans adjutant. Sanningen om Gorbatjovs avpoliterande skulle kunna nå världen hur historien än slutade. Det här, slutade Gorbatjov sitt tal, är vad jag vill att ni ska få veta härifrån där jag nu är. Och det är nu allt fler länder som erkänner de baltiska staternas självständighet. Och vid dagens måndagsmöte på Norrmalmstorg i Stockholm så var stämningen en annan än tidigare. För en vecka sedan stod de här i regnet. Kuppen hade just tillkännagetts. Idag, i strålande sol, rådde en både uppsluppen och högtidlig stämning på Norrmalmstorg. Det är tid att glädjas och det är tid att handla. Tid att glädjas med våra baltiska vänner och tid att handla för våra baltiska vänner. Nu kan vi tillsammans på olika sätt komma i kapp med historien. Är det här sista Norrmalmstorgsmötet? Det är inte det riktigt sista, men det är ett av de sista blir det nog. Vi håller på någon vecka till tills vi vet att det är helt säkert att Moskva accepterar självständigheten, att det inte kommer några motkupper eller det kan fortfarande vara stenar kvar på vägen som man kan snubbla på, så att vi tänker hålla ut ett tag till. Det talades mycket om framtiden idag på Norrmalmstorg och ett av de krav som restes var att regeringen kompenserar Estland för den guldreserv som deponerades här före andra världskriget och som Sverige sedan lämnade ut till Sovjetunionen. Jag tror att det skulle vara en signal om att vi nu är beredda att också i andra avseenden stödja de baltiska ländernas självständighet.
Vi kommer nu att tillsätta arbetsgrupper gemensamt mellan baltiska regeringarna och Sverige. Och där ska vi då diskutera på vilket sätt vi bäst kan hjälpa dem. Där får de föra in de frågor de vill, inklusive guldet om de vill. Vi har alltså en öppen famn för förslag och det kommer vi att diskutera. Idag berättar Pierre Schori att svenska ambassader kan komma att öppnas i Baltikum redan den här veckan och att de baltiska informationskontoren i Sverige om ett par dagar kan kalla sig för ambassader. I svensk utrikespolitik tycks nu enheten total. Efter många om och men tycks allt klart för ett svenskt erkännande av de baltiska staterna. Alla som ska delta i detta, dessa möten utom konungen hittills har uttalat sig för ett erkännande, så jag betraktar som så. Här lämnar vi utvecklingen i Sovjetunionen för den här sändningen. Från Jugoslavien rapporteras idag fortsatta strider på flera håll i delrepubliken Kroatien. Minst 4 personer uppges ha dödats och enligt kroatiska politiker närmar sig striderna allt mer ett regelrätt krig mellan kroater och armén. Så till mannen som kallats 80-talets mest kände svenske finansman, Erik Penser. Nu så är hans storhetstid slut. Idag betecknas han som utblottad. Nobelkoncernen med 27 000 anställda tas nu över av Nordbanken som å sin sida räddas av statliga garantier på 5 miljarder kronor. Penser är alltså slut. Den epoken är slut. Han är pank och det är färdigt. Erik Pensers och Nobelkoncernens kris började egentligen i höstas med Nobels finansbolag Gamlestaden. Genom att Nobelkoncernen då lämnade finansiella garantier till Gamlestaden klarades krisen tillfälligt. Men efter ett förlustras på 2,8 miljarder kronor det första halvåret i år tvingas nu 14 banker ta över finansbolaget Gamlestadens affärer. Hotbilderna kvarstår naturligtvis i en mängd olika sammanhang därför att vi befinner oss i en lågkonjunktur och inte minst fastighetskrisen drabbar hela banksystemet. I det läget så är det väldigt viktigt att Nordbanken har, vi har identifierat ett kapitalbehov och i och med den här krisen så blev det akut. Bankerna lånade ut allt mer under 80-talet. Spekulanterna köpte, bankerna lånade ut ännu mer och spekulanterna drev upp priserna. Hastigheten steg i 80-talets finans- och fastighetskarusell. Och nu är det industriföretagen som drabbas. Till skillnad från alla andra finansbolagsfallissemang så att säga så har Gamlestaden direkt förstört substansen i ett stort industriföretag. Det är i varje fall starkt bidragit till det och det är ju då särskilt allvarligt. Det visar att det kan ha sina risker att blanda industri eller näringsliv med finansiella företag. Det har inte riktigt gått upp tidigare för alla aktörer. Finansinspektionens generaldirektör Anders Salén säger idag också att Penser-kraschen troligtvis leder till lägre räntor på bankspararnas pengar. Penser står inte ensam för den här effekten men bidrar till bankernas stora sammanlagda förluster, säger Salén. Däremot tror han inte att utlåningsräntorna kommer att påverkas. Folkpartiet föreslår idag att det ska ta fler år att tjäna in full ATP-pension i framtiden. Enligt partiledare Bengt Westerberg är syftet att stärka kopplingen mellan inbetalda avgifter och utbetald pension i ATP-systemet. Enligt förslaget bör också personer som vårdar barn i hemmet få tillgodoräkna sig fler så kallade vårdår i ATP-systemet. Men det är vi framme vid femdygnsprognosen. Imorgon bitti är det uppehåll och varierande molnighet på de flesta håll, men ett regnområde berör Jämtlands- och Lapplandsfjällen. Framåt dagen, sen kortvarigt regn i Norrland, enstaka skurar i Svealand, i övrigt växlande molnighet och uppehåll. Onsdagen börjar med enstaka skurar i de östra delarna av Götaland och Svealand och tidvis frisk nordlig vind. I resten av landet mest uppehåll. Natten till torsdag blir kall med lokal frost ända ner i norra Dalarna. Ett regnområde norr Norrland, i söder mulet men uppehåll. Och under resten av veckan passerar ytterligare ett par regnväder över Norrland medan södra Sverige får fortsatt ganska varmt och torrt väder. See, I am responsible to my leadership in Moscow, so it is up to him. Sovjets Sverigeambassadör väntar på besked. Ska han rensas ut efter att öppet ha stött kuppmakarna? Möt Nikolaj Uspensky i Aktuellt klockan 21. Och här är Aktuellt 18 slut. God kväll.